riktiga siffror här. Alltså Donald Trump, han har vunnit kandidaturen med 5% av den amerikanska valmanskårens röster. Den som vinner presidentvalet kommer att få ungefär lika många röster av valmanskåren som Sverigedemokraterna har i opinionsmätningar nu. Om vi tittar på oss själva, om vi tittar på oss själva, så är vi inte annorlunda än amerikanerna när det gäller att falla offer för vulgär populism. Alltså, USA är ju inte ett land egentligen, det är en kontinent med så här, över 50 stater, många av de större än europeiska stater. Och i de här liksom staterna, jag menar, det finns ju miljontals vänsterdemokrater som är liksom radikala socialister. Det finns liksom miljontals som är mycket konservativa. Det finns liksom allting däremellan. Det jag tycker det här valrörelsen på något sätt politiskt har visat, och då menar jag inte bara presidentkampanjen i den här skedet, utan också liksom förhistorien liksom med Trumps väg genom primärvalet, Bernie Sanders som liksom gick väldigt långt för att vara en liksom radikal demokratisk socialist. Alltså Bernie Sanders representerar också ett ganska stort parti, så att säga, som man inte trodde fanns. Så att det är ju också visat att det finns ett annat USA. Det finns många andra USA som vi inte har sett, som man inte ser när man ser Sex in the City eller så att säga George Clooney.